Hej och välkomna till TV Sydväst öppna kanalen. Vi sänder som vanligt på onsdagarna direkt här från våran studio i närheten av Skärholmens centrum. Och ikväll så är det först ytterligare ett avsnitt i mitt, Lars-Erik Nymans och Uffe Larssons programserie där vi intervjuar celebriteter av olika slag, nämligen programserien Gäst hos Sydväst. Och ikväll som sagt så ser ni att intervjuaren stod inte Uffe som sitter utan jag. Och jag har en gäst som minst sagt är känd av svenska folket, framförallt för sina insatser inom politiken, även om han har hållit sig ifrån det ett tag nu. Ja, jag vet inte, en del kanske redan har gissat vem det är jag tänker introducera. Välkommen till våran studio, Ian Wachtmeister. Tack så hemskt mycket. Ian Melker Schering. Ja, fina namn. Ja, Schering efter din far. Schering efter min far, men också efter en man som heter Schering Rosenhanen, ja, som var en stor herre på sin tid. Ja, jag tänkte faktiskt på honom när jag läste här, gjorde research på dig och såg att din far heter Schering. Då tänkte jag på Schering Rosenhanen. Ja, därifrån kommer namnet, ja. Just i den. Wachtmeister, ska du uttala så? Ja, det ska du göra. Du kan säga att det uttalas på samma sätt som Skruvmejsel. Ja. Det är inget konstigt. Men det är ett tyskt namn, ja, givetvis, från början. Ja. Släkten kom in till Sverige i mitten på 1500-talet. Strax efter Gustav Vasa. Mm. Men Wachtmeister har jag hört en del uttalade, och det är helt fel, eller hur? Ja, det är fel. Man kan uttala allting hur man vill. Ja. Men vi brukar säga Wachtmeister, alltså svenska. Jag sa själv det till för 20-30 år sedan. Ja. Då en Wachtmeister korrigerade mig. Man säger det om man kommer i Tyskland. Det finns ju titeln då. Säger man Wachtmeister, då frågar de vad man heter. Ja, precis. Wachtmeister är ju också en titel. Det är en titel, Wachtmeister. Polis. Ja, ja, eller polis. Och det är dessutom har jag frågat mig. Polis, officer eller underofficer. Underofficer, korrekt. Ja. Fanjunkare vid artilleriet, ja, i Tyskland. Ja, ja. För den fältväbel är fanjunkare. Ja, och det är lite fel, ni hette väl Wachtmeister innan, men jag läste Nationalencyklopedin där, ja, det stod en artikel om eran släkt, din släkt. Och där stod det att den Wachtmeister som först kom till Sverige då, i och med att Estland blev svenskt, Hans Wachtmeister, som dog 1590 och är så att säga den yttersta anfadern till alla de här olika grenarna var du tillhör en. Han hade tagit det här efter en gammal militärtitel, men där har jag förstått att det kanske inte är riktigt korrekt. Det stämmer inte, gjordes långt tidigare, för att det här är en släkt av gamla krigare som kan se det där fjätsen. Ja. Ja. Och så de drog som krigare genom norra Europa, bortifrån Holland, Belgien, genom Tyskland, hamnade i Estland, och vid något tillfälle utmärkte sig en av mina anfäder då, slog ihjäl mycket folk eller någonting, och då blev han adlad. Ja. Och då så var man tvungen att byta namn, och han bytte då till, mycket fantasilöst egentligen, till sin titel. Aha. Och titeln då var Oberst Wachtmeister, vilket betyder ungefär som överstelöjtnant. Så det blev då familjenamn, men det tror jag var på 1400-talet. Det var alltså långt innan den blivande fältmarskalken Hans Wachtmeister, som dog 1590, innan han blev svensk undersåte på 1560-talet. Då var det redan etablerade. Men du, då har jag nästan en liten lustig kommentar där. En av dina nya företag, vi gör hopp här, vi går inte strikt på något logiskt. Det heter Rubber Baron, som håller på nu med gummiprodukter. Ja. Rubber, det ska ju vara gummibaroner, men det låter väldigt misstänkt lik rånarbaroner, va? Rövarbaroner. Ja, och ni är ju då, Wachtmeistersläkten är ju så här som man kallar baltbaroner, eller hur? Baltiska baroner kallar man de här gamla adliga släkterna. Som kom dit som korsriddare egentligen, kan man väl säga delvis. Men i stort sett kan man säga att hela familjen, och ganska typiskt för adliga familjer, var nog militärer med dagens språk. De var fältherrar, officerare och olika, och var det hela vägen fram till min farfars far. Den första riktigt civila personen var min farfar faktiskt. Ja. Honom ska vi strax in på, men däremellan några hopp då. Efter den här fältmarskalken som dog 1590 och den första svenska Wachtmeister, om man säger så, va? Så kom det någon som var rådgivare till Karl XI, har du nämnt, och så var det en Hans Wachtmeister som dog i mitten på 1650-talet, som var väl den här som grundade den här friherrliga släkten som är utdöd. Ja. Av Björke tror jag den heter, stämmer det? Den riktiga Hans Wachtmeister var den som står staty i Karlskrona. Ja. Om det här programmet hade gått i Karlskrona skulle alla känt igen, för att där finns en stor shoppingmall som heter Wachtmeister och en staty utav Hans Wachtmeister. Och när jag var där och tittade på den så skrattade alla, för de tyckte den där gubben såg ut som jag.
Det var Hans Wachtmeister, den enda svensk som heter professor Alf Åberg. Dels har grundat en stad, nämligen, och byggt upp en stad, nämligen Karlskrona. Dels har byggt upp hela svenska flottan. Och dels i praktiken var kung. För det ansågs att det var han som körde, så att säga, bakifrån som den grå eminensen Karl den XI. Mm. Och genomförde reduktionen av de stora godsen i Sverige och så vidare. Grå eminens, det är kung Gråkappa, det passar verkligen. Yeah. Som Karl den XI kallades det. Men alltså under 16 och... efter den Hans jag nämnde som dog 1652, tror jag. Det var en rad, väldigt många har hittat Hans i släkten, eller hur? Inte ett väldigt genomgående namn. Jo då, det är det. Många. Under 1600-1700-talet är det väldigt mycket generaler, fältmarskalkar, till och med hovrättspresidenter. Men sen landar vi bland civilister under 1800-talet och politikerna börjar dyka upp. Du är inte den första politiker. Din farfar Fredrik, som du själv kallade för mer civiliserad, han var utrikesminister, förlåt mig, under 1905 var vi unionsupplösningen. Han var i praktiken ombedd att bilda regering 1905 utav den dåvarande regenten, som sen blev Gustav V. Det var ju Oscar II som var kung, men han var dålig till hälsan, och det var Gustav V som då bad farfar att bilda regering. Det ville han inte, men han sa jag ställer upp. Då ställde han upp som utrikesminister och var förhandlingsledare i de här samtalen som var ödesdigert viktiga för Sverige, mellan Sverige och Norge. Han var en mångkunnig man. Han pysslade med mycket annat också, eller hur? Han var ju universitetskansler, han var chef för domänstyrelsen och allt möjligt. Det sades på den tiden att i riket finnes inga arbeten, ty Fredrik Wachtmeister har tagit dem alla. Men framförallt, vad jag tycker skulle vara roligt, och om du har några tittare på det här programmet, det var att han var den sista svensk som duellerade på liv och död. Och dessutom för en vacker kvinnas skull. Och det gjorde, det här gjorde han ungefär 1882, tror jag. Han säger att han var då 27 år. Han var attaché, vi kan inte gå in på det här, vi skulle gå och göra ett program om det här egentligen. Men han var attaché där nere, han hörde en officer i italienska armén förelämpa ambassadörens hustru, svenska, och han går fram och klipper till honom så här som han gjorde, vet, med en backhand så här med handskarna. Ja. Och det betyder att det blev duell och den andra fick välja vapen, och eftersom han var mästare på svärdfäktning, tyvärr hade han varit fel kille, så att då blev det ju svärd, och farfar han fick träna, han hade 2-3 veckor fram till duellen. Och sen så är det spännande. Ja. Ja, för det spännande är att han överlevde ju tydligen, för jag sitter här. Och det var på liv och död. Det gick till så här att då träffade den andra farfar under hjärtat här. Oj. Och han var otroligt skicklig fäktare, men farfar var mycket stor. Han var 1,96 lång, längre än jag. Det var jättelång på den tiden. Han var inte atletisk och skicklig, men han träffade den andra här mitt i halsen. Så. Då slets kråset upp så här. Och då kunde man se att när italienaren hade fuskat, så han hade stålkrage och stålbrynja. Då avbröts hela duellen, sekundanterna kommer in och bara bryter det här skandalen. Farfar vann givetvis, han har ju fuskat, den andra blev degraderad till menig och blev så småningom någon fattig vinfarmare i Italien. Och pappa farfar blev hjälte i societén i Rom. Mm. Men det var kultur, hade lika gärna kunnat sluta med, om inte det där fusket kommer fram, att han hade... Han var obarmhärtigt dödat din sårade farfar. Kunde ha gjort. Men farfar var tydligen rätt så bra, för han hade träffat, så hade han inte haft en stålhandske, det hade ju faktiskt en andra död. Han hade kört rakt igen. Han frisknade till, han blev sjuk. Väldigt sjuk givetvis. Det blev man på den tiden om någon stack med en bärga genom hjärtat. Och men så upptäckte man att när han började skriva hem och bad mer pengar, förstod man att han var frisk. Det var vanligt alltså, det ungefär den bild man har av en ung gentleman på turné i Europa på den tiden, ur en så kallad bättre familj. Ja, innan vi lämnar det här med dina långa och många anor, så hade jag bara tänkt konstatera att om jag förstått så tillhör du den gren som är vaktmästare av Johannishus, heter de så? Ja, Johannishus är ett ställe som ligger än idag nere i Blekinge. Ett stort gods. Och huvudmannen för ätten bor alltid där. Och från alltså 1600-talets mitt och en av de andra Hans vi talat om, så gick det olika grevliga grenar ut som är utdöda. Och så för den frihärliga som är visst utdöd också, eller hur? Ja. Men där har jag hört att den frihärliga har en del släktingar, en del av dem lever kvar i Tyskland. Då är så att säga cirkeln sluten.
Ja. Svenska vaktmästare kommer ut tillbaka. Man ska i östra Tyskland, som heter Östtyskland, DDR fanns det en del och fanns i Baltikum. Så att det är cirkeln sluten. Mm. Men tillbaka med din farfar, han alltså överlevde den här fantastiska duellen. Han kom hem och han hade ett långt yrkesverksamt liv. Ja. Och nu börjar vi närma oss det som är det vid kvällens huvudämne. Det är en lång introduktion det här om din släkt. Men vi har fortfarande en generation kvar, din far. Ja. Din farfar hade ett ställe som heter Tista, va? Nordväst om Nyköping. Det är väldigt nära Skavsta flygplats. Ja, det vet alla svenskar nu. Alltså, bara åka några kilometer till så ligger detta mycket vackra ställe. Som byggdes av Tessin. Mm. Med en lång, rak allé upp så ligger Tista. Och man vidare, sen kommer man till Bärbo kyrka och så småningom till Näs. Och där växte du upp. Och Näs är förmodligen Sveriges vackraste herrgård. Det är byggt i karolinsk herrgårdsstil med brutet tak. Otroligt vackert. Det är sån här mansardstil. Och ligger vid sjön Långhalsen. Och ligger vid med sjöutsikt och allting. Mm. Och där bodde din far. Där växte du upp och där bodde din far som heter Schering. Ja. Och kallades Ted då, jag för något sagt. Ja. Du är född där. Det måste ha varit en idyllisk barndom. Det var det också, men det var också en krigisk barndom. Därför att när jag var 7 år bröt ju andra världskriget ut. Och då blev det militariserat i allra högsta grad runt våra trakter. För man var ju rädd att tyskarna skulle komma in från Oxelösund. Så att jag fick vara med om sådana fantastiska saker som att helt terrängregimentet från Linköping slog sig ner hemma hos oss. Officerarna bodde i huset, underofficerarna tog över skolan, vi fick flytta ut i skogen. Vi fick åka med de här i deras bilar. Vi tyckte det var urkul och flygplanen flög över. Det var inte, man förstod ju inte hur allvarligt det var. Det var en 10-11-årig grabb eller 8-9 var det något sådär. Och sen för att mildra den krigiska atmosfären i landet så spelades en film in på Näs som man kan leta fram i arkiven, som heter Dunungen, som är skriven av Selma Lagerlöf. Mm. Och där var det en massa gamla fina skådespelare. Så jag fick se en filminspelning live mitt fram på gårdsplan och hemma hos oss också. Så var det, i all enkelhet så hände en del dramatiska saker också. Mm. Vi hade ett foto här, tror jag, på din far. Ja. Vill du hålla upp det för kameramannen? Där ser man att min pappa, någon närbild. Ja, där, ja. Min far såg givetvis mycket bättre ut än jag. Vi blir egentligen fula. Du är blygsam, du inte känner för den. Vi blir egentligen fulare för varje år som går. Nej, men alltså, och han egentligen skulle haft en bild med där han är roddare, för att han rodde sådana här singelskador och var olympiaroddare och så vidare. Ja. Mycket framgångsrik sådana. Så att så såg de ut förr i tiden. Och din mor... Han är född 1892. Han är född 1892. Och jag är född 1932 på julafton. Julafton är född. Mm. Och han var också... arbetade på utrikesdepartementet. Det gjorde han, men han kallades hem så att säga. När farfar dog 1919 så kallades han hem för att ta hand om en av gårdarna. Då. Så då blev han lite mer lantjunkar stuk på honom så småningom. Mycket aktiv politiskt och så, men hemma mycket så. I tidsordningen är vi nu ungefär när du är barn, 10 år eller något liknande, och kriget har börjat, andra världskriget. Vi gör ett litet hopp här, eftersom tiden går, ja. Och det är inte bara för tiden går, utan därför att du sa om din far. Att du slår upp din första bok här, Ankdammen, den ska vi tala om senare. Men där så skriver du följande, att din far lärde dig och dina bröder att dricka brännvin. Min far lärde mig dricka brännvin. Mina bröder är det enda jag kan lita på att få brännvin hos idag. Jag har 5 bröder så jag ska inte klaga. Och sen så har du här vidare någon sida att vad är den djupare? Det är en vana jag tagit med mig i livet ut. Du sa, vår far lärde oss att detta var ett förfall. Alltså att i de fina salongerna när man bjöd på vin och champagne eller dylikt före maten. Vår far lärde oss att detta var ett förfall och tog sig som en idag många kloker svensk en redigare sup innan han åkte hemifrån. Det är en vana jag tar med mig ut i livet. Och så står det, men nu har vi börjat dricka annat här, skriver om vin och så vidare. Och vad är den djupare orsaken till dessa dryckesvanor? Överklassvanor, menar du, muttrar någon. Jag är inte så säker på det. Och vad är din teori varför det dricks mer vin och champagne idag? Jo, men det är ju det här att man ska anamma allting utländskt och det ska vara lite elegant och smutta på viner och så.
den gamla svenska kulturen. Det fanns ingen vin, det fanns bara brännvin. Det var antagligen ganska hemskt också. Man skulle dricka det, jag har skrivit där. Det första brännvin som gjordes utan finkel i, för finkel smakade fan på den svenska. Och därför så skällde man i det och skällde efter med öl. Men det första då som gjordes var Stenborg. Det finns på operakällan än idag. Ja, just det. Ett operasång av Stenborg, va? Ja, och han gjorde så bra brännvin så att det gick att dricka. Och därför skulle man dricka det med, synd inte att brännvin här kan jag visa, med uppblåsta kinder och rullande huvudrörelser. Som man lagt här. Sån där grej. För att känna i hela ansiktet den underbara smaken av brännvin. Och gärna en pomeranskorpa till. Alltid pomeranskorpor. Pomeranskorpor till. Jajamän. Du kallar det här kapitlet i alla fall kultur i förändringen, historia om brännvin. Och sen är det ironiskt nog att tillägna det dåvarande chefen för systemet, Gabriel Romanus. Ja, han var ju nykterist. Ja. Och som du tyckte att Systembolaget var en av dem som var med om att vilja förändra våra dryckesvanor. Ja, visst. Ja. Men det var väl inte det här när du... Det var väl när du kom hem från Lundsberg så småningom du fick dricka brännvin med din far. Det fick du väl inte som nioåring? Nej, inte som nioåring, men som 15-åring faktiskt. För att farfar, som vi talade om förut, hade importerat brännvin, importerat whisky från Skottland. Så hade det hällts upp på sherryfat och lagrats på tisdagslott. Och sen hälldes det upp i buteljer och så stod det på de här buteljerna så här skrivet med så här spretig stil. Whisky stod det med så här vita papperslapp och lackad så här. Och pappa fick det här bestämmelse för, han hade sex söner, att vi skulle alla dricka det där. Och det började bli slut, var inne på sista liten där. Men det var alltså arvegods? Och då drack vi på, endast på julafton och på nyårsafton. Ja. Ska man stå upp och dricka farfarsbrännvin, det var 60% alltså alkohol, det som är 40 idag. Man blev alldeles rödblå i ansiktet när man drack. Så starkt måste det vara. Ja, det var du kallade härligt. Brännvin, men brännvin synonym till starksprit. Alltså, för det var whisky där, jag förstår. Ja, men det vet whisky på den tiden och även idag. Om du tittar på det som det är utan färgen, det ser ut som Skåne. Smakar det först. Du, det här kom då från farfars gård som heter Tista, ja. Som vi nämnde förut. Och det var så att säga ett slags arvegods. Du skojar någonting också om, tror jag, när vi pratade om det här förberedelserna till programmet, att då hände det att gubbarna som stod utanför gärna ville bjuda på en snaps. Ja, just det. Men vi hade skördefester, vi hade midsommarfester. Och då bjöds det egentligen bara på svagdricka från värdfolket, skulle vara tjusigt. Men gubbarna hade givetvis med sig annat. Och då så stod de utanför då och krökade och hade sådär i bakfickan och så. Och då så kom vi ut, min bror Tom och jag, vi var då 13 år eller någonting sådär. Så sa han såhär, ska du ha en jävel eller är du högfärdig? Så det brukar jag använda. Ja. Och du var förstås inte högfärdig? Nej, precis. Man får inte vara dum. Nej. Nej, just det. Då kan man bli utan brännvin när man är dum. Men det är ett uttryck som jag använder mig av idag också. Till andra. Du nämnde din bror Tom. Han är äldre än dig, eller? Ja, han är ett år äldre än jag. Han var bland annat hovmarskalk och han var den som tog hand om kungen. Men sen har han varit på, i det allfalla val, Atlas Copco. Han var chef för Atlas Copco. Atlas Copco var det allfalla. Jag visste att det var något med mekaniker. Men det roliga tycker jag egentligen, om man tittar historiskt, det var att vår anfader talade om, hade mycket att göra med kung Karl XI och mycket med kungar överhuvudtaget. Och nu i modern tid så var alltså min bror den som tog hand om kungen när han var lillprinsen som skulle upp och var kronprins som skulle ta över. Så precis under de här kritiska åren, inklusive kröningen och alltihop, var ju min bror hovmarskalk. Han var hovmarskalk och många anfäder hade varit både hovrättspresidenter och hovmarskalkar, för att inte prata om fältmarskalkar. Men det är en bror, ni var sex stycken bröder. De andra, har du alla i livet eller? Nej, den äldsta lever än och kvar på gården Näs. Ja. Sen kom en bror som heter Nils som var överste i flygvapnet. Han är tyvärr död. Sen kommer Tom som vi talat om. Sen kommer jag. Sen kommer Georg som bor nere i Gillberga, det är närheten av Näs. Han var aktiv inom oljeindustrin själv bland annat. Och sen kommer Sten som är handelschef på Aktietorget. Du lyckas hålla reda på dem i alla fall. Ja. Det ska inte vara så svårt. Och när vi träffas allihop, men jag brukar bjuda dem på julfester, allihop inklusive då ingifta och barn och barnbarn och alltihop, då kommer vi upp till 90 personer. Oj. Vi ska titta på det lite så senare. Så släkten dör inte ut. Nej, foton på din närmaste släkt. Du hade gått förhållande till din mor, har jag förstått.
Absolut. Ja. Och lycklig barndom, idylliskt. Ja, det var ju väldigt skyddad. En fantastisk herrgård. Det var idylliskt på det viset. Det fanns ju, som det alltid gjorde på den tiden, fullt med kor och hästar och grisar och höns och allting. Och man levde där och simmade omkring med hästarna. Det var ju fantastiskt. Och jobbade med höskörd och precis det som idag man nästan får gå på bio för att se. Fick jag vara med. Lite finare variant av Sörgården eller Bullerbyn, fast det ligger fast lite högre ståndsvariant på det. Ja, men det var ingen högre ståndsvariant på det utom hur vi bodde med. Men vi levde med alla de andra, våra kompisar. De var ju son till jobbarna på gården och söner till jobbarna för på gården. För du gick i en vanlig folkskola. Oh, ja. Bärbosocken. Bärbos småskola och sen Bärbos folkskola. Det var sån här system, fyra klasser i samma rum och så. Men du var 10 år så kom din klassbakgrund i kapp dig. Då skickades du iväg ungefär som unga engelska ynglingar och ädlingar. Just det. Till en internatskola. Till Lundsbergs skola, där vår pappa hade gått också en gång i tiden, och mina äldre bröder. Ja, och det där tycker man nu, jag var bara 10 år sedan, kan det vara hemskt att åka till en internatskola? Jag har aldrig haft så kul. Jag kommer ihåg att när jag grät då de första nätterna, tyckte jag var väldigt ensam. Men sen så då efter 2 månader så var det dags för mittterminslov. Tyckte jag nästan var onödigt att åka hem. Därför att det var så kul där, så trevligt. Det är fantastiskt. Jag trivas rejält där. Ja, otroligt. Och så gick jag där i 8 år. Du gick där i 8 år. Och där fick du kompisar. Jag har en bild på en av mina kompisar. Den här unge mannen, här är han något äldre. Den kameran, tack. Han heter Johnny Werner och han var här och firade sin 75-årsdag över helgen här nu. Jag hade fest för honom faktiskt. Här är när vi springer i kapp ungefär vid 50 års ålder. Man ser hur jag springer förbi honom i kurvan. Ja. Man ser vilken fart. Jag ser. Ja. Vilket steg. Och det var nog att påpeka. När sprang ni sista gången? Var det här sista? Nej, jag var några gånger till, eller hur? Nej, jag var med på tävlingar för 2 år sedan. Också. Jag har sprungit några gånger till. Ja, det är inte dåligt. Och du springer fortfarande om honom? Nej, jag vet nu. Vi har inte kört än. Alltså, inte nu brukar vi tävla i golf. Och så. Ja. Men... Då fick du alltså vänner för livet på Lundsberg. Ja, det är ju det underbara. Det får man ju därför att man går inte bara skolan tillsammans. Nej. Utan man lever ju ihop på eleven. Och sportar väldigt mycket. Och, nej, man blir mycket goda vänner. Det är en fantastisk skola. Penalismen och allt det här som man talar om. Ohejdade, snorka... dåliga vanor från överklassyngel och allt. Det skrivs ju och pratas så mycket om sånt i samband med skolor som Lundsberg. Ja, jag kommer också tänka på det precis nu, att det där, det är ju Gio, som jag vet inte vad som hände om när han var liten, men han måste ha haft problem av någon sorts. Men när jag kommer som en liten 10-åring från Bär, bara knappt varit till Stockholm, åkt häst och vagn till Nyköping, kom till Lundsberg och tycker det är kanonkul och att jag älskar att vara där, då kan det inte vara någon ruskig skola där man håller på att spöa folk. Ja. Eller hur? Så menar, det där är, från den tid jag gick där under de 8 åren så kanske fanns 10 personer där som verkligen vantrivdes på skolan. De andra tyckte det var urkul. För det gör barn eller ungdomar om de får vara tillsammans. De får ju styra sitt samhälle. Ja, det är faktiskt de som styrde, var tromän heter de, och de var 18, 19, 20 år max. Och sen var det ner till 10 år. Och det var som ett litet samhälle som fungerade. Klart det fanns ådergivning. Och de sa till dig att så här hemska saker, gå till handelsboden och köpa apelsiner. Fick man göra det? Men du menar att det var en träning för livet och det är absolut. I samhället. Och skolan är jättebra idag. Den var lite på väg ner nu. Går den som tåget igen. När du var 18 så var du färdig. Du tog studenten, det var 51, va? Just det. Så jag hoppade rakt in på Tekniska högskolan. KTH i Stockholm. Ja. Där du läste till sånt här klassiskt. Man är civilingenjör men man har sån där klassisk gammaldags fin titel. Som bergsingenjör. Men bergsingenjör, det var dit jag ville komma, ja. Och som är klassiskt därför den tillhör en av de svenska basnäringarna. Nämligen det här med metallerna och malmen. En av mina bästa vänner på den tiden som har gjort sig ganska berömd nu för tiden är ju Adolf Lundin som har Lundin Oil, Lundin Petroleum och Vostok Nafta och alltihop det här. De här har ju blivit jättelikt framgångsrik. Vi var mycket, mycket goda vänner och gick på Tekniska högskolan. Bergsingenjör i bägge.
När du blev klar där så hamnade du i Göteborg på ESA, vad jag för mig, svenskbolaget. Ja, forskare. Först forskade jag ett år på Tekniska högskolan med en professor där. Sen var jag 2 år och forskade och produktutveckling och forskning i Göteborg på ESA. Sen kom jag till Torshälla, Eskilstuna, utanför Eskilstuna, Nybybruk. Det heter idag Outokumpu, en av världens största... finska koncernen. Ja, och en av de största, världens största rostfria producenter idag. Sen blev jag exportchef där, sen blev jag marknadsdirektör och sen så efter, då jag varit där 10 år, då blev jag vd för Oxelösunds järnverk. Ja, jag för mig, jag läste någonstans om att mycket senare du har ett hopp igen i din karriär. Vi ska inte gå kronologiskt, ja, det är så tråkigt. Ja. När du hamnar i riksdagskorridorerna långt mycket senare så stöter du på en ganska lång ledare för de svenska kommunisterna. Ja. Och han skrek någonting efter dig i korridorerna. Vad var det han sa? Nej, jag tror inte han skrek någonting, men när vi träffades, det var något fyrverkeri där någonting, men jag kommer inte ihåg riktigt men hur vi träffades, men det var en, vi hade alltid mycket trevligt ihop, vi hade ju diametralt olika uppfattningar i de flesta frågor, men jag tror som människotyper var ju ganska lika. Vi gjorde faktiskt så småningom TV-program som heter Ian och Werner. Ja, det är 94 då vi hoppat fram till, ja, TV3, och det är när du sitter i riksdagen. Då körde vi direktsändning som du och jag gör nu. Då körde vi direktsändning från Pelikan, krogen Pelikan på Söder. Pelikan som jag alltid tyckte, den berömde mongolhövdingen. Pelikan? Ja. Nej, men det var en Pelikan. Det var en upplevelse faktiskt att göra det. Nej, men jag har för mig att du skrev någonstans att han har sagt, se där går en gammal järnverksdirektör, ja, eller något sånt där, eller disponent. Och han sa, en gång vid det där TV-programmet till exempel, så sa jag till honom att nu tar ni inte upp det här igen, för vi hade lite upplägg, det var ju reklampaus i det med. Ja. Så skulle han börja efter pausen och säga, ta inte upp det där igen, för han hade Ingvar Carlsson där, eller Gudrun Schyman spränger oss. Ta inte upp den där frågan som du redan har tagit. Då säger han, titta, klockan går, det är 15 sekunder kvar. Ja. Hör du, din jävla järnverksdirektör. Jag tar väl upp vilka frågor du vill. Och sen så går sändningen på och så tar han upp den för tredje gången. Ja. Tittarna märkte ingenting. Nej. Det ser man. Man kan inte begära alltid att de ska lyssna på varenda ord som yttras i en direktsändning. I den mån det bandas är det historia i nästa sekund. Ja. Nu bandas den här sändningen. Den ska ju gå i repris på fredag, som du vet, mellan 7-8. Ja, och det borde jag egentligen inte sagt i sändning, tycker folk som är purister, därför att då känns det inte så fräscht när det går på fredag. Nej, men det är skoj ändå. Det är live nu, och live ska vara live. Då ska lite saker kunna hända. Och då skulle jag vilja komma tillbaka på det, till din karriär igen inom industrin, för det måste vi titta färdigt på innan vi kommer in det som har gjort dig verkligen till Ian, svenska folk, för det är ju politiken. Vi går vidare här då. Efter Oxelösunds järnverk så kom du, ska se, var det 81 eller 78? Hjälp mig. 78 slutade jag där och blev chef för Gränges Aluminium, som numera heter Sapa. Det är Sveriges största. Ja, precis som i Oxelösund. Det var 3-4 tusen anställda. Det var samma i Gränges Aluminium. Mm. Det är det som det här berömda Sapa, är det aluminiumprofiler? Ja. Nu för tiden är det mest aluminiumprofiler, men det finns även lite kylarband och saker för bilindustrin. Och där var du till 83? Ja. Då vill du komma till att bli avskedad. Nej, jag vill komma till det att du hade något bråk med Werthén. Ja. Den kände Werthén, en annan profil i svensk näringsliv. Ja. Från, ja, ska vi säga, från den andra hälften av 1900-talet. Då fanns det ett projekt som var väldigt bra, som jag ville lansera, som hade varit otroligt bra för Electrolux, som han var ordförande för, som i praktiken ägde oss då ett tag. Och det ville han inte göra, det här verkställda projektet. Det var en stor investering i Piteå. Men det spelade ingen roll. Jag hade rätt och han hade fel, som jag såg det. Jag var vd, och då ska man hävda sitt företagsintresse. Han gick emot. Mm. Och då så, han var mycket så här fast, så första gången ringde han upp och så sa, hörru du är nog bra i och för sig, och du skulle nog kunna bli verkställande direktör i ett börsföretag, bara inte ligger i vår koncern. För övrigt så tycker jag att eftersom
Det vore lämpligt var om företaget låg i publicitetsbranschen eftersom du pratar så mycket skit. Då började jag förstå att han kanske inte var så förtjust i mig. Just då han var irriterad. Vi var egentligen rätt goda vänner. Sen gick det lite tid och jag hade uttalat mig i tv då och sagt hur bra det här projektet var. Då blev han ju verkligen arg. Så ringde han och sa, du? Han presenterade sig, det behövdes inte heller. Så han sa, nu ska du höra på jävligt nog. Så, för du har bara två saker att säga till. För det första ska du hålla käften. Och för det andra kan du dra åt helvete, sa till mig. Och jag sa det, att säger du att jag ska dra åt helvete så lär det nog sluta. Så det här med att hålla käften är inte mycket att hoppas på. Mm. Det här var ord och inga visor. Nej. Men det här har väl du berättat förut? Mm. Det är inte någon hemlighet. Nej, absolut. Och då undrar jag, hur kan det komma sig att innan John Stenberg började avskeda direktörer till höger och vänster och första grundarna och ledarna av TV4 som vi har haft här i den här stolarna också berättade om hur de fick på presskonferens veta att de skulle avskedas och så vidare. Innan Stenberg började härja med de här maneren så ansåg ju så här var lite grann att trampa klaveret inom delar av svensk näringsliv uppföljade så här. Och framförallt Werthén, det är väl Hans Erik Anette, va? Stämmer det? Hans Werthén, Hans Werthén hade ju väl ett rykte lite grann som mysfarbror från Dalarna, va? Det här är väl inte riktigt det som motsvarar hans image i svenska folkets medier. Nej, han hade det också. Han var väldigt rolig och han var väldigt trevlig. Men han hade världens kortaste stubin och insubordinationsbrott, alltså att någon underordnad gjorde mot det, tålde han ingenting. Ja. Men vi träffades några veckor efteråt, det var jättekompisar, gick åt vickning och drack brännvin och allting. Men det ligger någonting i det, för all del, jag blev alltså avskedad och efter gudskelov, jag tackade honom många gånger för det var jätteskönt. För då fick jag ju börja med The Empire, jag byggde upp allt möjligt, nu hade Rubber Bands, jag är inne i massa olika business, tack vare det. Men faktiskt. Du började med... Men jag hade inte kommit in i storföretagen igen. Nej. Efter det. Det tror jag inte. Jag tror det var svårt. Men du började egentligen mer, ska man säga, som... Ja, inte egen företag, för då tänker man på kanske väldigt små företag. Men du började på en annan nivå med ditt eget ägda bolag istället för att vara... Visserligen kanske aktieägande, men ändå avlönad chefstjänsteman som de flesta svenska toppdirektörer är. Mm. Och då blev du så att säga affärsman på riktigt, skulle man kunna säga. Det här är tre företag. Ett var Svenska Aluminiumkompaniet som var grossister i metaller. Ett var Skultuna Mässingsbruk. Det gamla anrika. Som fyller 400 år nästa år. Det är kvar i styrelsen. Och ett var Mönsterås Lack. Det är sålt nu, va, Skultuna? Och det, Skultuna är avknoppat till aktieägarna som kommit in i andra. Mm. Men det kan man säga sålt. Och alla de här verksamheterna är avyttrade. Idag kör detta bolag, The Empire, någonting som heter Soda Stream, vilket man inte får göra reklam för. Det behövs inte, för det är ett bra sätt att göra vattnet mycket godare. Ja. Och det går så det visslar om det faktiskt. Och så nu är jag inne i konsumentbranschen. Det har inte varit förut. Jag var ett bergsingenjör som var inne och gjorde stål. Jag gjorde aluminium. Jag körde med distribution av tungmetall. ESAB. Och ESAB, tunga ESAB, allt det här, Gränges, aluminium och Oxelösund. Tunga grejer. Även de första åren i Empire Group, eller vad du kallar det. För. Förresten, det var ingen. En blygsam titel, det är Empire. Nej. Speciellt med tanke på storleken av imperiet. Ja, det gick. Men du försökte vara rolig som vanligt. Skoja till det. Ja, därför att jag tyckte det var bra namn på ett av Sveriges minsta grupper. Ja, alltså det var en medveten ironi alltså. En av sen lite sån här kul ut och säga om man då expanderar till England. Vad ska då dotterbolaget heta? The British Empire. Du vet. Eller hur? Ja, jag förstår. Det lyckades du konstruera bra den grejen. men det är fortfarande som du säger, det var inom metall. Ja. Och tung industri. Tung industri. Och nu är det lätt vatten. Och nu är det sjukvård i Thailand. Och nu är det ombyggnation utav Stadshotellet i Enköping. Ja. Så du ska göra om till bostadsrätter? Ja, i Enköping och i Göteborg, Hotell Excelsior. Mm. Det är inte jag som har gjort, vi är en grupp som har gjort, men jag är ordförande i det gänget som har gjort. Men den här inriktningen på konsumentprodukter, alltså en gammal bergsingenjör och gammal järnverksdirektör, för att citera Lars Werner, en jävla gammal järnverksdirektör, så blir han istället affärsman som kränger konsumentprodukter. Ja. När skedde det? Det skedde nu år 2004. Det är alltså alldeles nyligen. Ja. Det är alldeles nyligen, bara ett par år sedan. Mm. Då var jag alltså över 70 år. Då var du över 70 år. Ja. Yeah. Ja, men man undrar, när ska du trappa ner? När ska du pensionera dig?
Man ska öka hela tiden. Man ska öka? Hjärnan, vet du. Hjärtat, hjärnan, ja. Allting är muskler. Man måste träna dem. Måste träna dem. Ja. För att inte drabbas av Alzheimer. Nej, men jag jobbar säkert, jag har inte räknat så noga, men jag jobbar nog säkert 60-70 timmar i veckan. Det ja. Nog. Men så småningom då, om du nu inte får turen att bli 100, så måste det väl där sluta på ett sätt. Det är kanske passande för, en, jag hoppas för din släkt. Du dör med stövlarna på. Ja, precis. Helst skulle jag vilja göra det. Det är så du vill göra. Kanske dör när jag hoppar fallskärm. Jag gör det. Hoppa fallskärm. Jag hoppar första gången i somras. Det var inte dåligt. Ja, jättekul. Gör det. Ja, jag har gjort det. Ja, det är helt underbart. Man faller från 4000 meter, 500 meter. Känns det som en örn. Man är liksom. Det är otroligt. Började du redan vid den höjden med fritt fall? Eller? Ja. Du började, ja. Men jag hade ju en gubbe hängde bakom. Jaha, du hoppade i tandem alltså. Som hänger bakom. Ja. Men man känner ju inte av dem. Men, de är men ändå, det är inte så dåligt. Även om du hoppar i tandem så det tror jag det är många krigsmakter där generaler som i 50-årsåldern har fått en luftburen division inte har fallskärmsträning från det de var unga hindras till det om de är 50-60 år. Ja, du har ett par decennier till på nacken och hoppar fallskärm. Ja, där ser man. Jaha, då blir det väl så då att om cirka, vad blir det, 20-30 år om du klarar 100-årsgränsen, då får vi se vart det Empire tagit vägen. Ja. Och hur vart du har utvecklat det till för en ny bransch kanske. Ja. Om vi skulle lämna... Kanske tillbaka i politiken då. Kanske tillbaka i politiken, det var det jag nästan hade tänkt tycker, att fråga. Behöver det bli lite fart på dem? Jag tycker ja. De verkar sömniga. Hur hamnade du i politiken? Jag skrev böcker. Jag skrev Ankdammen först. Sen skrev jag en bok som heter Elefanterna. Ja, den och i den finns det ett kapitel som heter Ett program för Sverige i slutet där. Mm. Och det är egentligen ett politiskt program. Har du Elefanterna här så du kan visa den? Ja, jag har den här någonstans. Elefanterna ser ut så här. Och Elefanterna finns det avbildade här. Det är då alla möjliga figurer, i huvudsak politiska sådana. Och jag beskriver då alltså hur de stora gubbarna, de stora organisationerna, de tunga partierna, LO och alltihop styr landet och folket inte har så mycket att säga till dem. Och då så finns det då det här program för Sverige. Den här boken hade var det då folk som journalister som har läst och kom på en presskonferens och var lite förvånad. Frågan, ska du gå in i politiken? Nej, så ska jag inte göra. Jag har varit där och pryat, det räcker. Men då du pryade i riksdagen? Ja, hade jag gjort. Från näringslivet? Ja. Näringslivet skickade in en plats. Var där en vecka och så skickade de ut några i friska luften för att se hur det var i verkligheten. Och jag blev rätt avskräckt av det där. Men sen så hände följande att Bert Karlsson i Svensk Damtidning tror jag var ett annat tidigare. Ja, det var väldigt roligt. Så hade han satt upp en regering och då så hade han föreslagit att i den regeringen skulle jag vara statsminister. Och då råkade det vara bokmässa i Göteborg så kom folk till mig och så kallade de för statsminister. Jag förstod inte egentligen. Varför har du inte läst Svensk Damtidning? Nej, så hade jag inte gjort. Men, ja, där finns ju det här med drottning Silvia var invandringsminister och jag var statsminister. De har frågat Bert hur han kom på det där med mig. Jo, han hade sett mig i en intervju med Hagge bland annat. Gäst hos Hagge. Det var ganska ett mycket populärt program och det var tydligen rätt så bra då på något sätt. Så då han satt och då tog jag kontakt med Bert som jag aldrig hade sett förut. Och sen började vi snacka med utgångspunkt för vad jag hade skrivit i den här boken. Och då började saker och ting hända. Och då började hända, ja. Och då så hoppade Sivert Öholm fram. Eller först så sa jag, jag skriver ihop det här. Ja, jag fixar så det blir publicerat, så Bert. För att jag har gett kontakter med Dagens Nyheter, så jag känner dem där, så det ordnar jag. Du skriver och jag får det publicerat. Och det fick han också. Det gick in i Dagens Nyheter. Det var det enda material vi hade, en artikel så här stor. Så den kopierade vi och den i 100 000 ex. Och sen så gjorde Sivert Öholm ett program och sen så... Och de blev livrädda runt omkring, för då sa man 23% var beredda att rösta på oss, och du vet hela det där. Och en då med tunga artrit för att förgöra oss, vilket var idiotiskt av dem. Mm. Och vi vann ju den matchen. Då, vi blev bara populära. Åkte ni vidare och som, sen man, vi, som var på bara, en räkmacka som man säger. Det kan man säga, de var ju helt knasiga. Så att som helst fick vi flygande start och så drog vi igång partiet 4 februari 92 var i riksdagen. Just det, förlåt, 91 och var i riksdagen 15 september. Vilket var ett rekord vad det gäller tid, ända tills Berlusconi kom i Italien, det gjorde på 2 månader. Men han hade ju alla tidningar och hela tidningar och TV och sådär med oss. Vi hade ju ingenting, det är i stort sett alla emot oss. Mm.
du är inte lika negativ till Berlusconi som många svenskar. Jag menar, i Sverige har man lyckats måla upp, media har ju målat en bild, jag vet inte om den är berättigad eller ej, av honom, som gör att han är ju nästan att jämföra med en maffiaboss i den bild som ibland ges av honom. Tycker du orättvist? Sverige är ju fruktansvärt, svenska journalister, många är ju fruktansvärt provinciella och sådär, och man gör klischéer och Berlusconi, det måste vara en maffiakille och alltihop, därför att han inte är socialdemokrat eller någonting. Och det är likadant, man gör bilder utan Bush. Jag känner Bush, jag träffar Bush, jag träffar hans pappa, jag träffar allihop. Det är inget fel på dem, jättebra med svenska media. Så ska de alltid... Men pappan var lite skarpare, va? Än George W. Eller du kanske inte vill göra den graderingen? Jag vill inte jämföra dem direkt. Jag vet bara en sak, att det som visar hur fel alla har i Sverige är att ingen amerikansk president har fått så många röster som George W. Bush fick i sista valet någonsin. Men... Så att han är jättepoppis i sitt land. Men det gillar inte Aftonbladet och några andra. Va? Så att därför så tar man om att det är fel. Men det tycker jag vi ska låta amerikanerna avgöra. Mm. Men du, för att återvända till Berlusconi, skulle jag vilja säga så här, att jag tror inte någon har skrivit att han var maffia. Jag ville bara betona att han har framställts på ett sätt så att nästa, så att säga, logiska steg blir uppfattat honom som maffiaboss. Men du, på den tiden när du slog igenom och kom in i riksdagen, så var det andra politiker man jämförde det med, andra populister. Till början med vissa nordiska, men även vissa italienska förebilder. Ciccolina heter hon. Ja, porrartisten. Ja. Förutom att man jämförde dig med Glistrup och Carl I. Hagen. Men vad tyckte du om det då? Ja, jag tyckte det var ganska kul. Det är Ciccolina träffa en gång. Ja. TV3 hade ordnat något sånt där, där man fick träffa de här andra. Hon, ja, det var en ung tjej som var kul. Och de sa att hon hade varit prostituerad och vad det nu var för fel på henne. Men jag tycker hon var, för det första var hon intelligent och så var hon ganska rolig. Carl I. Hagen, briljant. Han kom in i början till mig. Så jag satt och kom in och sa, är det er vaktmejster, sa han? Ja, det är det. Jag heter Carl I. Hagen, ska vi ha ett litet samarbete? Så. Ja, alltså, jag gillar nog dig, men jag vet inte riktigt vad det står för. Men om vi har samarbete, då går det bara illa. Därför att jag får bara skit för om du gör något och vice versa. Men jag hade kontakt med honom. Mycket, jag gillar honom jättemycket. Han är störst idag i Norge. Visst, Ian. Jättebra. När du säger de här sakerna, då kan jag inte då för att jag slås av en tanke. Du har framställts rätt ofta som en lite arrogant skitstöd. Förlåt orden, men arrogant typ, va? Med överklassbakgrund som jag kör över folk lite grann och så vidare, va? Men här är du en som försöker då försvara de här som media slår på. Ja. Som exempelvis, du tycker inte det är något deklasserande i att han var tidigare prostituerad och sen vända sig till politiken. Alltså det behöver inte nödvändigtvis utesluta henne från det. Nej, jag ska säga det. Vad jag tyckte var helt fel i politiken var att de allihop nästan där inne inte hade någon som helst verklighetsanknytning. De var politiska broilers. De kom inte från verkligheten. De hade vuxit upp bland muff och piff och paff och organisationer och unga örnar och gamla örnar och svarta örnar och allt vad det var för någonting. Och LO och landsting och kommer in. De hade ju aldrig jobbat ute i näringslivet, kunde ingenting. Nej. Så det hade varit bra med de här prostituerade i det där gänget Okej. Men om jag var lite ironisk nu, och jag måste ju agera advocatus diaboli. Är det en representant för det gamla frälset som säger nej till det nya frälset? Jankdammen. Jag har utmanat alla frälsen. Observerat i de här böckerna så går jag på alla överheter. Så jag anser att det är de enda som man får attackera. Det är de som är starkare än man själv. Man ska gå på. Jag tycker till exempel att jag skulle alltid vara rebell i alla lägen. Vilken regering som än hade suttit i Sverige i 3-4 omgångar skulle jag säga kasta ut dem. Därför att det är en överhet som växer sig för starkt. Bort med dem, in med nya. Mm. Det är den lilla människans enda chans, det är att rösta bort och sätta in nya politiker. Ta bort dem också, in med nya. Då behåller folket makten. Ja, och det kallas för populism. Vet du, men vadå? Vi hade program, jag tror de har genomfört alla punkterna, men det tog dem 14 år. Vi hade velat göra det med en gång. Och det var genomtänkt, för vi hade jobbat fram det här med något som heter nya välfärden. Medborgarnas offentliga utredning, att det fanns enormt mycket bakom. Men vi hade inga politiker i vårt gäng. De var läkare, lärare, poliser, sjuksköterskor, reklamassistenter, förstår du? Men småföretagare. Vi hamnar ju
ni kom ju ut ur riksdagen ändå. Ja, det var nog... Ni kom nog... ut ur riksdagen, vilket... Det var nog därför att... Alltså det gick ju inte så bra för er i förlängningen. Nej, därför att jag tyckte att vi hade gjort nog, så jag ställde inte upp till nästa val. Och det hade inte att göra med vad vi hade gjort, utan jag kände en viss osäkerhet för framtiden. Den här friska inställningen vi hade, att här ska vi in och öppna fönsterna och köra in med nya grejer och säga saker som de är alltihop, började småningom förbytas mot att vi skulle vara politiker vi också. Vi skulle också liksom övertrumfa varandra och säga vad, bjuda på mer än Gudrun Schyman och sådär. Men är inte det liksom lite sakernas natur? Precis, jo, som det gamla frälset assimilerar norish människor och de uppkomlingar, och det uppstår nya frälsen och så vidare. I Sovjet uppstår det en ny klass, nomenklaturan och så vidare. Är det inte lite i sakernas natur? Jag får med att Jo skrev en pjäs någon gång som hette Den sprängstoff, eller vad det var, Loffe Karl som spelade en populist. Ja. Och han var taxichaufför och alla gillade vad han sa, va? Mm. Och sen kom han in i riksdagen och var partiledare och slutade med, minns jag, att han satt där i kostym med väst och uttalade sig väldigt försiktigt och om hur hans parti som tungan på vågen skulle välja. Så, och där var ni till er, ni var tungan på vågen. Så går det mycket lätt, och därför så ska man inte ha partier som blir 100 år, vad de än heter, sossar eller moderater eller någonting. Man ska ha egentligen partier som är nya varje gång. Man ska ha ett nytt gäng som ställer upp ett nytt val med fräscha människor som går in, och de orkar inte mycket mer än en period. För sen börjar de bli så här politiska också. Mm. Men de är det såg man över på de andra partierna också. De som var nya och inte hade varit i riksdagen, det var de som var roligast och piggast. Mm. De andra var bara slipade, lite degiga. Så där. Men om man tittar där, du verkar alltså inte känna några särskilda lojaliteter till någon särskild grupp trots din bakgrund. Du har bland annat, för mig har du uttryckt att du kände dig besviken ibland under de här nydemokratiåren och åren efter. Därför att en del personer, ska vi kalla det med din sociala bakgrund, är ännu mer personer ur näringslivet, gärna gav en klapp på axeln, men sen vågar de inte stå för det. Ja, värre än så. De kom och föreslog att jag skulle lägga av före valet och i ganska hotfulla tonlägen och talade om att det här kunde vara obehagligt för mina bröder och allt möjligt. Så att de som verkligen jobbade emot mig innan, det var precis så vad du kallar för min egen klass och min egen yrkeskategori. Jag det skulle var inte det. Använda den beteckningen, men vad ska vi använda inte. För vad vill du själv använda? Nej, jag tycker det är okej. Okay. Men däremot inte, det var inga arbetare, det fanns inga socialdemokrater, det fanns inga kommunister. Det var ingen som sa så här, du ska lägga av med det här. Utan det kom faktiskt från den andra sidan. Sen när de såg att vi var ganska bra på ren svenska, då kom de och klappade på axeln och sa, du Ian, det var bra att du gjorde det här. Där har vi faktiskt en naturlig övergång till en sak som jag ville poängtera. I den här boken, Praktisk retorik, av Göran Hägger, vad han heter, litteraturdocent. Så, vi ska se om du visar den kanske, den, vi får den bättre för din kamera där. Och en bild på Ian och boken Praktisk retorik av Göran Hägg. Där jämförs du med en klassisk brittisk konservativ som just var känd för att tala till arbetarna och fick deras stöd. Nämligen Winston Churchills far Randolph Churchill. Det visste inte jag. Jag måste läsa den här. Ja, att lär man sig något nytt. Ja. Även om man är 73 och greve och industriman. Ja. Ja. Så du kände dig ändå lite besviken ändå då efter din politiska insats på grund av de här... Nej, jag var inte överraskad. För mig var det ett kortvarigt projekt. Jag förstod att det skulle inte gå att hålla på i evigheter, därför att då blir vi politiserade själva. Vår funktion var att komma in och röra om i det här, injicera massa nya initiativ, öppna fönsterna, dra bort gardinerna. Det var det, och det gjorde vi faktiskt. Och sen om vi hade kört 4 år till, så tror jag inte det här blir så mycket bättre. Och det byter ut den här boken mot en som jag tycker är mer aktuell. Innan här, Krokodilerna. Du har ju fortsatt att röra om. För du har ju skrivit 4 böcker. Ankdammen kom, var det 80? Ankdammen kom 88. Elefanterna 90. Och den här kom 92. Och då var jag alltså i riksdagen. Och det var ju Krokodilerna, det var som Bert införde då, som sa, det gillar de inte, de andra politikerna. Stor käft men inga öron, ja.
Så att därför kör vi med de här. Och det var ingen som var elaka tillbaka mot Bert Karlsson och dig och säga stor käft. Är det möjligtvis självporträtten? Med en öron. Ja. Jo, de var så elaka de kunde. Men det vet ju inte. Nej. Utan vi förstod att publicitet var viktigt. Jag kommer ihåg en gång. Då hade de skrivit fullt i tidningarna och det var skandaler och allt möjligt. Och Bert som hade varit för första gången på länge en hel vecka i Stockholm, han skulle åka hem. Och det tyckte vi var ganska läskigt egentligen. Det löpsedlar mot oss att fy fan vilken bra vecka. Så Bert, 5 helsidor i Express. Är det sant att han har sagt någon gång under kampanjen 91 att det var journalister man skildrat att han talar, de åker med honom i bil och han talar över mobiltelefon med någon kampanjarbetare och så säger han, säg till Ian, han får inte skälla så mycket på journalisterna, det är bra om några av dem är för oss. Stämmer det eller? Säkert, skulle jag tro. Han var den enda, han ringde själv upp journalister, jag tror han är ensam om i världen. 9 stycken om dagen tror jag. Hur gick det med samarbetet med honom sedan? Det var väl inte helt... Nej, det gick jättebra så länge vi körde. Och det är ungefär som när man arbetar hårt, då går det bra. Vi jobbade ihop, vi hade telefonkontakt stort sett varje dag. Så det gick bra. Sen sprack det där av olika skäl. Och då gick det mindre bra, det är klart. För det blir så konversioner. Det var bara det att jag sa, jag ställer inte upp igen. Kör ni vidare, men säg då till folk att ni lägger ner partiet om ni inte får 4%, för det här är ett riksdagsparti. Men då var det ändå en tvåmansshow som många påstår, eller kanske rent av en enmansshow, om din frånvaro ledde till att partiet inte kunde klara sig. Det var ju många skämt om det där med greven och bekämpning. Det är klart, ja det var så. Och politik är så, det är ju mer och mer lite grann som presidentval, alltså de här valen, det är ju personer. Det är klart det finns stora organisationer, men folk kan ju inte tänka sig 500 personer. De tänker sig en där. Ja, okej, jag var en sån. Mm. Och det var viktigt. Du gjorde ett nytt försök 1998. Ja. Det nya då, partiet hette listan. Så. Ja, och det är väldigt intressant. Det var samma, fast med yngre människor och mer, mycket tjejer med och så vidare. Vi skulle gå in på det här med kvinnosidan och allt. Ja. Då, det här är intressant av ett enda skäl, för det misslyckades. Det var... att till och med biskop Svegfors, som jag kallar honom för han är lite sådär magnifik. En gång till, vad kallar du honom för? Biskop Svegfors, han är landshövding. Svegfors. Du menar Mats Svegfors? Ja, just det. Han var ju då chefredaktör för Svenska Dagbladet. Han talade om för folk på en kurs, sån här företagsledarkurs. Så han, Ian var här och sen ska gå in. Han kommer inte att få en chans, svara Svegfors. Varför då? Därför att vi kommer inte att skriva om det och vi kommer inte att tala om. Men hur kan du veta det, säger de. Vi, du är ju bara Svenska Dagbladet. Ni ska få se sånt. Vi kommer inte. Och det stämde. Tidningarna teg ihjäl den här föreställelsen. TV visade ingenting, radio ingenting. Och nu snackar vi om medias makt i val. Idag, kom ihåg det nu, hela den här valrörelsen. Allting bestäms av hur det skildras i media. Men... de har inte en chans. Om Maud Olofsson pratar ihjäl sig någonstans, det spelar ingen roll. Det är bara det hon säger, det de väljer ut och visar i TV som har effekt. Så man kan säga att det media påstår, det blir som en slags självuppfyllande profetier. Måla fan på väggen. Ja. Och egentligen, om man vill ha sann demokrati, då behövs det militärer som kommer in utifrån, som de gör i Afrika, för att kolla att valen går korrekt till. Därför att småpartierna släpps inte fram. Nej, jag förstår nu vad du menar som observatörer. Ja. Det var bara det. Ja, inte, jag trodde du menade att... inte för att skjuta folk. Nej, men för att kolla att valen går rätt till. Mm. Programtiden leder mot sitt slut. Och jag tänkte att du får kommentera. Ja, det är synd. Vi har säkert mycket mer att berätta här i din sista bok. Ja. Nej, där finns bland annat, det står lite trevliga saker om kungen och drottningen och Björn Borg. Och... grodorna heter den. Ja. Vinklar den gärna lite mer så vi ser den. Ja. Fel jag gjorde med de här böckerna, att de ser ungefär likadana ut, så alla trodde att det var samma bok som kom ut igen. Ja, jag tänkte fråga. Många, det var en medarbetare här idag som inte har läst dem förut och frågade, jaså, han skriver barnböcker? Ja, sa en kameraoperatör här. Ja, det är rätt. Kommentar till det? Att... vuxna behöver barnböcker. De här är gjorda så att det är stora bokstäver, det är bilder, det är korta kapitel. Då kan du slå upp en bok så läser du så här och säger, jo men jag har läst bok, jag har läst flera kapitel. Då är det det tar 4 minuter per kapitel. Mm. Så det är de moderna konsumenterna vill ha det på det viset.
Han ska vara konsumentinriktad. Den finns också som, en del av dina böcker finns som talbok. Ja. Vill du visa den? Hade du inte med? Ernst Hugo Järegård spelade in just Ankdammen, den första boken. Spelade han in på... Den är jättekul att höra på faktiskt. Ernst Hugo Järegård spelar in den. Ja. Då är det alltså det stora bokstäver och det är lätt att läsa. Då är det inte helt osant det som någon elak politisk kommentator som vill förtala ditt parti säga att det verkar anpassat efter dina väljare. Kanske lite feltolkning, men... Nej, tycker jag alla ska göra, anpassa efter sina väljare. Ja, okej. Okay. Jag skrev böcker till folk som i vanliga fall inte läser böcker. Mm. Här ska vi se om vi kan få en bild av en av de här satiriska teckningarna som du tycker är roliga. Ja. En viss minister med ett tjusigt biologiskt namn. Det är Anna-Greta Leijon, ja. Leijon, jag tror inte den går fram där tyvärr. Nej. Men okej. Okay. Vinklar den. Okay. Du hade en annan rolig bild där som jag hoppas vi kan se om den går fram. Det är du som dirigerar en orkester, eller hur? Kan du kommentera den? Det är näringslivsorkester. Vid en fest, det var min bror som hade en födelsedag. De bjöd in alla möjliga, bland kungen och drottningen. Och då så hade jag fått ihop en orkester med Werthén på cello och Olle Ljunggren i klänning som mezzosopran med Jakob Palmstierna, alla de här kända stora kungar idag. Det är då som på trumpet och Pierre Wallenberg, alltså Peter Wallenberg på vad heter det, pukor, ja, och där ser man Silvia. Så vidare. Ja. Visst. Ja, då tack. Det var tider det. Det var tider. Vi måste snart sluta om cirka en och en halv minut och det finns ett område som vi inte har täckt. Det finns ju många anekdoter och det är många jag inte hunnit ta upp. En timme alldeles för kort programtid, men människa som har hunnit med så mycket som dig. Jag vill inte prata så mycket om din familjesituation. Du har varit gift. Mm. Två gånger. Du har tre barn, har jag hört. Ja, och sen har jag 8 barnbarn. Så vi kan få och lite de närmare. Ser vi här i den underbara församling. Mm. Den som ser något äldre ut än de andra, det är jag. Det är du där i mitten, ja. Med en lintott i famnen. Ja. Som inte kan vara så många år och barnbarn till dig. Mm. Som heter, ska vi testa dig? Mina barnbarn? Nej, den som har i famnen. Ja, det måste vi ska se vem jag hade i famnen. Nej, det var inte den yngsta. Nej. Det är John heter han. Ja. Men den yngsta är tjejerna där. Ja, Ian, vi får tacka dig för att du kom hit. Det var en hel del saker vi inte hann ta upp tyvärr. Ja, vi kan aldrig... ta ett program till. Det kan vi säkert göra så småningom. Tack en gång till. Och ja... Till er våra tittare så vill jag bara säga att ni kan se det här programmet i repris nu på fredag. Och ni som ser oss på fredag vet alltså då att det är bandat. Ja, nu ska ni sitta kvar. För att om en liten stund efter det här så ska vi sända ett nytt inslag i våran serie Frälst Polarhörna. Det är också en annan gammal svetsare, eller svetsarteoretiker, svetsarforskare, Fred Goldberg. Och Fred är ju som våra tittare vet... polarhistoriker och har gjort åtskilliga program om polarområdena. Och eftersom det är första onsdagen i månaden så ska vi följa vår gamla TV Sydvästtradition ett nytt avsnitt ur Freds polarhörna. Och det följer efter dem.